Euro Formula Open säsongen 2019 lagd till handlingarna, Linus. Du avslutar med en stark fjärdeplats från 14:e på griden i finalen på Monza. Vad säger du om dagens race till att börja med? Ja, men dagens race tycker jag har varit... Ja, det var faktiskt fruktansvärt roligt. Självklart så skulle det bli ganska tufft i och med att vi startade 14:e efter ett något kaotiskt kval. Men jag kände ändå att vi hade farten att kunna vara med och slåss om i alla fall pallplatserna där uppe. Och det tror jag att vi visade i racet idag när vi kom som sagt från 14:e till 4:e. Tyvärr så var det ju en ganska stor crash under racen med bland annat min teamkamrat Jack då. Så det är ju skönt att se att alla gick ifrån den kraschen. Men det gjorde ju också att racet blev lite förkortat. Och jag tror att om inte det hade hänt så kanske vi kunde ha varit med och slaget som pallplats. Du arbetade dig fram genom fältet och låg precis i rygg på Jack när olyckan inträffade, så du såg den från första parkett. Hur påverkade det dig som teamkamrat under den avslutande delen av loppet? Nej, men man blir alltid lite orolig i och med att, som du säger, jag hade ju första parkett till och det var en ganska stor krasch. Jag menar, han boltade ju bland annat, så man var ju alltid lite orolig för man vet aldrig hur de där grejerna kan gå. Så man frågade över radion och så vidare. Sen så åkte man ju förbi olyckan ett par varv bakom säkerhetsbil och sen då fick jag reda på att han ändå var okej. Så det lugnade ju ner en lite grann, och sen då när säkerhetsbilen kom in och vi hade två varv kvar då var det som sagt bara fullt fokus att försöka göra det bästa av det man hade. Och jag tror vi var uppe som trea nere i kurvett kanske en halv sekund eller så. Men han kom tillbaka sen i utgången. Så det, ja, men som sagt, det var några roliga fighter där ute. Du avslutar säsongen starkt med minst pallkänning, kanske till och med segerkänning i båda helgens race och en pole position igår. Men hur skulle du summera säsongen 2019 totalt sett? Helt okej skulle jag ändå säga. Vi hade ju förväntningarna att kunna vara med och slåss om mästerskap i början av säsongen, men jag tror vi kände ganska snabbt att redan från första och andra racehelgen där att det kommer bli väldigt tufft. Därefter så har vi egentligen försökt maximera det paketet vi har haft och försöka utveckla bilen och jobba på min körning och så vidare. Så det var kul att kunna få ställa sig på pole här i Monza och få lite, ja, egentligen lite feedback på, eller veta att det jobbet vi har lagt ner faktiskt ger resultat. Så som sagt, jag blickar nog tillbaka på säsongen där jag har lärt mig extremt mycket, och kul att få kunna visa fart nu de sista helgerna.